När jag känner det här ansiktet, det tillhör nämligen Anna Danielsson, målvakt i Lugi, som fick sina första sekunder någonsin när du skickades in och räddade en straff. Och så räddade du en straff också. Ja. Hur var det att få göra handbollsligapremiär på det viset? Det var jätteroligt. Jag visste inte ens för några veckor sedan att jag skulle vara med och spela. Och det kom tidigare än vad jag trodde, men det är jätteroligt. Utav alla hemmajubel i den här hallen på hela dagen, så var det jublet som hördes högst när du räddade bollen. Nej, det vet jag inte, men det var väldigt roligt i alla fall. Okay. Hur länge har du tränat med Lugis seniorer? Ungefär nästan en månad snart, tror jag. 3 veckor typ ungefär. Okej, okay. Det går snabbt. Och innan dess så har du bland annat ungdomslandslagsmeriter. Berätta om det. Men vi var iväg på U17 EM tidigare här i somras, och så var jag med U16 förra sommaren. Det är alltid kul att få vara med där också. Du är en intressant målvakt, för du är ganska lång i rocken. Hur lång är du? 1,83 och en halv ungefär. Och en halv? Den är viktig, den där halvan. Ja. Och har den handbollsfostran i? Karlskrona handboll i Blekinge. Just det. Och du valde att flytta hit av en speciell anledning. Varför då? Jag tror på Lugi sätt att utveckla unga spelare, att jag får förtroende här liksom i handbollsligan. Det är väldigt roligt, och jag har stort förtroende för tränarna. Okay. Och med tanke var väl att slå igenom på lite sikt sådär? Jo, det var ju tanken. Du ska inte säga att du har slått igenom än, men du, det är ändå, även om ni förlorar idag, så kanske du har ett positivt minne härifrån. Det är såklart att vi strävar alltid efter att vinna matcherna, men det jag tar med mig är ju min straffräddning från idag. Ja. I den här säsongen så har ju Lugi varit ganska tydlig också med att Victoria Soliberg är tydlig första målvakt. Det betyder väl också att du inte har någon större press på dig? Nej, men jag är väl med som ett stötteplank för Victoria och hjälper till henne från bänken och från sidan med saker hon undrar, och jag gör det jag kan liksom. Okej, det är inte så att du sitter och hoppas lite grann så här att hon släpper in lite billiga bollar så du får chansen någon gång och glänsa lite? Nej, ja, vi gläds åt varandra. Vi hjälps åt, och hon är väldigt viktig för mig med hennes rutin och så, som jag kan lära mig mycket av. Här var den första matchen utav 22 den här säsongen. Vi har kommit in i april där och spelat den här 22. Vart tror du att du är själv i din utveckling då? Många steg har du tagit och på vad? Jag hoppas att jag har blivit lite jämnare. Att jag kan bli jämnare på den här nivån. Och att jag har fått ta med mig bra matcher från även U-laget. Det går bra i SM för oss, hade ju också varit kul. Ja, vad är det du har mest att se fram emot förutom A-laget den här säsongen? A-laget är ju jätteroligt när man får vara med här. Men annars är det väl också USM. Jag har ju 2 år kvar med SM, så man får se till att njuta av ungdomshandbollen så länge det går. Njuta av livet och av ungdomshandbollen och med seniorhandbollen i Lugi. Lycka till! Tack så jättemycket!